Japp. Örnefors camping, villavagnen. Ja. Ja, vi har varit hemma ett bra tag här nu och vi har redigerat mest och fått ut alla filmer från våran sommarresa. Så nu finns det en komplett spellista där med 18 filmer som ni kan kika på. Och den här filmen kommer handla om den lilla extra vloggen som det heter. Det är lite en uppdatering då. Den tiden som har varit bland annat och som kommer hända här framöver. Vi har varit hemma egentligen i 2 månader och vi har inte haft fram med kameran nästan någonting. Vi har mest bara varit och njutit och det sista av sommar varit fint väder och så. Vi har för det mesta varit faktiskt på villavagnen hela tiden. Det är alltid promenader och grejer med Kissy och så. Och umgått lite med grannar och sånt har vi också gjort och lite shower och varit här på campingen och sånt där. Ingenting vi har filmat, vi har tagit helt enkelt paus har vi gjort. Och vad händer nu härnäst? Vi håller på att rensa bilen när det är klar. Och Städar här i huset. ja. Så att tidigast om en vecka kan vi åka iväg. Tidigast om en vecka ungefär räknar jag med. Det kan dröja 2-3 veckor också. Det vet man aldrig. Vi har lite grann att göra på bilen har vi göra också. Städa inuti den och packa det med våra grejer bland annat. Det har vi att göra. Och det är ingen nackdel att komma iväg sent. Nej, för det är 6 månader som gäller. Desto senare kan vi komma hem på våren sen. Ja. Och i våran onsdagsfilm som kom den senaste filmen vi har släppt. Då nämnde vi att vi skulle till Spanien då. Men vi har suttit och funderat fram och tillbaka här och det blir nog lite... Det blir vår största och vårt längsta äventyr blir det. Om allt klaffar då. Vad ska vi hitta? Gran Canaria. Japp, det är planen. Vi ska åka till Kanarieholmarna med husbilen. Det är tanken. Och när vi kommer iväg, det vet vi inte riktigt än. Och vi har inte bokat någonting har vi inte gjort. Och när vi kommer ner till Tyskland, Frankrike så vet vi ungefär hur många dagar vi har på oss till Huelva och Cadiz. Och därför gick, vi har kollat lite grann fram och tillbaka då och läst på lite vad vi gjort. Det blir ett nytt äventyr för oss blir det ju. Och den resan vill jag att ni ska hänga med på. Ja. In och prenumerera bara vet du, så kan ni hänga med till Gran Canaria med oss. Det blir spännande. Ja, och vi kommer bara köpa en enkel biljett. Ja. Vi kan ångra och stanna kvar. Nej, det vet man inte. Nej, men vi vet inte när hemresan kommer heller. Vi köper en enkelbiljett och trivs man inte så kan man köpa en enkelbiljett hem då. Köper man tur och retur så måste man ändra bokningar och sånt här också. Så att det går alltid att ändra en bokning gör det ju. Där har vi varit många gånger. Jajamensan, vi har varit på Kanarierna 6 eller 7 gånger någonting. Ja, 6 gånger tror jag. Jag tror 6 gånger vi har varit där genom åren då. Första gången 94 när min farsa fyllde 50. Var vi där första gången. Sen var vi där lite då och då. Åkte vi iväg då. Så att det är fina öar är det. Och det blir kul att åka dit faktiskt. Ja. Vi är lika nervösa som vi brukar vara inför en resa. Kanske lite mer är vi nog. Han är båträdd. Ja, det är lite Nordatlanten eller Sydatlanten, Mellanatlanten vad det heter va. Det är lite mer vågor där vad det är här i Men jag är inte rädd. Mellan Sverige och Finland om man ser de färgerna man åker med. Det är lite mer sjögång. Så jag vet inte om färgerna är lika stora heller. Jag vet inte alls hur stora de färgerna är där. Det vi får köpa det är ju egentligen en djurhytt då får vi göra. Det får vi ha. Och det blir lite dyrare då så vet inte vad enkel väg går på. Räkna mellan 13 och 15 kanske. 13-15 000. Det ska bli kul. Vad är det mer som har hänt? Du har varit hos frisören. Ja. Det kommer också en film, gör det. Ja. Du har ändrat lite färgen bara lite grann, bara inget annat. Ja. Ja. Det var lite väl rött hår. Ja. Ja, nu är det bättre ser du. Ja. Ja, det är mycket bättre. Jag trivs mycket bättre med det här. Ja, det är vi nöjda med. Och så har jag varit på sjukhuset, Uddevalla sjukhus, om cancern. Men det får ni se nästa vecka. Ja, det kommer nästa vecka besöket här. Och jag vet inte om jag sagt det redan. Det kommer 2 filmer från hemmaplan gör det i alla fall. Som vi har gjort klart redan. Det kommer nästa onsdag därpå då. Vi får tyvärr ibland så här tråkiga kommentarer att vi ligger för långt efter med våra filmer. Va? Men det är ett sätt som vi jobbar på. Ja.
att vi filmar när vi är iväg. Vi kan inte sluta att filma bara för att vi har material och så lägga ut 2-3 filmer i veckan som en som begär att vi skulle göra. Det är här inget 24/7 jobb vi har. Nej. Det går inte att lägga ut 2-3 filmer i veckan. Det är helt tekniskt omöjligt. I så fall blir det bara babbel och helt oredigerat. Ja. Det kan vi gärna lägga ut i så fall, men det blir ingen kvalitet. Vi vill ha kvalitet på våra filmer. Eller vara nöjda själva. Vi ska vara nöjda själva. När vi är nöjda själva, då släpper vi en film. Och vi har faktiskt 2 filmer färdiga ut redan nu då, va. Vi kunde släppa dem idag och imorgon, men sen har vi ingenting nästa onsdag. Då måste vi börja stressa med den då, va. Vi har ju så mycket annat här just nu. Vi har ju det med bilen nu. Vi ska packa den, vi ska tvätta den idag bland annat. Ja. Toaletterna ska rengöras bägge 2. Och sen ska vi montera fast en sån där, jag ska göra det i alla fall. En sån här keramikgrej insats i toaletten då. Den där plasten blir alltid så jädrans gul i bilarna, va? Så att jag gillar inte det. Inte du heller? Nej. Det var jag som sa att du skulle byta. Ja, och han Karl-Erik Abrahamsson, han hade gjort en sån och han visade lite grann hur han hade gjort då. Ja, det såg väldigt fint ut faktiskt. Och sen beställde jag en sån då. Det gick på strax över 2000 kronor då, en sån där keramik till toaletten då. Så att det där innanmätet har blivit så gult. Plasten blir gul så blir den gul. Endast jag får den vit. Karl-Erik och Eini hette de, ja. Från Idre. Ja. Han jobbade på... Nej, han var pensionär igen, men han var aktiv i allt om husbilen. Ja. Så det är så vi jobbar med våra filmer i alla fall. Vi filmar när vi är iväg och sen kommer filmer när det kommer filmer. Och sen när vi kommer hem så brukar vi inte filma någonting i början precis, utan vi tar 3-4 veckor lugnt och städar ut husbilen, tvättar kläder, bara äter gott, mår bra, filmar ingenting. Och den tiden vi får över, det är redigering då. Och så ska vi lägga ut en film i veckan framåt då. Och får vi ut 3-4 filmer på rad, om man säger så. Då vet vi att vi är lediga i 3-4 veckor i alla fall med allt. Så när det är dags för filmsläpp så måste vi börja minst en vecka innan i alla fall, med så att det blir panik då. Vi kan inte göra så här som vissa vill att vi ska vara just in time då. Det här är ingen livesändning. Vi kan inte säga så här, hej, idag är det onsdag, jag måste skynda på nu för att jag ska hinna redigera den här filmen och ladda upp det. Ska komma ut ikväll klockan 6 eller 7. Det går inte. Det är inte så vi jobbar. Det tar tid att göra film, vi kan säga. Och sen ska man svara på alla kommentarer också. På alla sociala medier, Facebook, Instagram, YouTube. På varje film som vi släpper. Det kan komma 100-200 kommentarer. Släpper vi 3 filmer i veckan, då kan det komma mellan 300-600 kommentarer. När ska vi ha tid att hinna svara dem i så fall? Det går ju inte. Så ni får förståelse för det, att vi ligger efter ibland. Men de kommer ut, våra filmer. Men vi tog ju semester faktiskt. Ja, i somras tog vi semester på YouTube-släpp då. För att vi var så dåliga efter den här sjuka vi fick i Jokkmokk då. Det var därför det blev lite halvdana filmer. De sista efter det då. Vi var så trötta. Och så var det värmen också då. Vi hade hostat hela vägen. Ja, vi hostade faktiskt nästan hela tiden. Tills vi kom hem nästan. Kom emellanåt hosta då. Så att det sitter i länge, sån här sjukdom, och kroppen var matt flera veckor efteråt. Det var ju... Ja, vi skulle ha kommit hem egentligen i mitten på augusti, va? Men vi kom hem den 29 juli redan. Det var på grund av det att vi hade ingen ork helt enkelt. Vi ville hem. Ja, det ville vi. Ja, men det spelar ingen roll, när vi är hemma så är vi hemma. Det är lika bra att vara här. Vi har en stor villavagn här och vi har tvättmaskin som håller på där nu. Kanske ni hör den, torktumlaren igång nu lite grann. Och vi har dusch här, vi har ugn. En stor ugn. Vi har diskmaskin har vi. En stor diskmaskin. En stor diskmaskin och full size. Så det diskar vi, sätter vi på varannan vecka ungefär. Vi diskar inte mycket manuellt, gör vi inte. Och mikro och kyl och frys och... Ja, precis. Vi har allt. Vi har espressomaskin, vi har en Tassimo, vi har en fransk presskokare där. Vi har sån här som man gör... Och så en spoltoalett. Ja, sen har vi en sån här, vad heter den här? Man gör sån här mjölkskum till cappuccino, en sån har vi också. Så vi har mycket grejer här. Så och varm och kallvatten. Varmt och kallvatten har vi, ja. Året runt. Året runt. Men på vintern är det kallt här, så då vitt vi här. Nej, då har vi ingen lust att vara. Det är för kallt. Ja, så var det här med hypningen. Är det många som undrar hur det fungerar? För att många har inte den funktionen, så jag kan inte hypa.
det är så här att jag vet inte heller riktigt så jädras mycket om det. Med att vi kan ju hypa och vi kan ta emot hype. Alla kan inte det, gäller både tittare och kreatörer då. Alla är inte med i det här programmet än. Men det ska byggas ut med tiden då. Och det var upp till 500 000 följare man kan bli hypad. Och så efter det så har de ingen hype. Jag tror att tanken bakom det här för YouTube är att få upp de här små kreatörerna med hypning, att de går runt i algoritmen. Att om det finns intresse för videorna på grund av hypningarna då, så åker de runt mer i algoritmerna. Då tjänar Google på det då, YouTube då, Google. Då tjänar vi reklampengar på det. De vill gärna få upp mer visningar och tittare, prenumeranter på de här som hypas mycket. Så att de får ännu mer reklamintäkter och även kreatörerna tjänar på det då. Så tror jag det ligger till. Vi kan säga så här att ju mindre kreatör du är, desto mer poäng får du. Vi har strax över 19 000 prenumeranter nu. Vi får 770 poäng för en hyping får vi. Har man runt 10 000 säger vi prenumeranter så får du kanske 1700 poäng för en hypning, någonting sånt. Och har du 1000 prenumeranter, då får du 5000 för varje hype. När vi är glada, så länge ni hypar våra videos, upp till 3 gånger kan man hypa en videos i veckan och på en 7 dagars period rullande då. Så vi är gärna tacksamma om ni hypar våra filmer 3 gånger. Nej, skämt åsido, ni hypar precis vilka ni vill. Ni vill inte hypa så gör ni inte det. Nej, gör som ni vill. Gör som ni vill. I alla fall hypning är lite grann av hypning. Och den hypningen, den hittar ni i kommentarsfältet, så sveper ni åt vänster. Det sitter 2 punkter där. Sveper ni åt vänster, då kommer hypen upp. Du trycker på hype, där ska ni hypa. Eller så finns det i den här lilla rutan ett visst tumme upp och tumme ner. Det står massa supertanks och allt det här möjligt då va. Och där borta står också hyper-ruta. Där kan jag också trycka på hype. Och så finns det något som heter supertanks på YouTube också. Man kan ge en slant till filmer man har tittat på precis. Vi har inte fått så mycket, för vi har inte gått ut med att det finns supertanks bland annat. Men vi tänkte vi går ut med det. Vill ni skänka en slant till kanalen så gör gärna det. Desto mer kattmat kan vi köpa nere i söder till de där vildkatterna och kanske organisationer och sånt där i tanken. Så att vi ska bokföra de här supertanksen vi får då. Vi ska bokföra det någorlunda sådär och sen köper vi lite kattmat där nere då till de här vildkatterna lite grann och sånt där. Det är våran tankar för vi tycker synd om dem. Det finns privatpersoner som ger mat och en privatperson till spelar ingen roll va? Men det blir i alla fall lite mer. Vi är inte många dagar på varje ställe. Man måste göra någonting åt det. Ja, det finns organisationer där nere finns ju. Portugal var jättebra organiserat tyckte jag. De hade byggt katthotell och grejer. Men de har ju problem de också. Ja. Även i Sverige faktiskt. Ja, vi har lite kattkolonier. Men det är mindre nu. Ja, vi har något som heter Arendalskolonin på Hisingen då. Det har jag hört talas om. Att där fångar de in katterna emellanåt, de organisationer och kastrerar katterna då, alla honor då. Och sen har jag sett på Volvo också när jag varit där då. På parkeringen då bland annat. Så innanför grindarna springer det vildkatter lite grann. Jag jobbade på Volvo då. Men de var skygga bara, så de var helt vilda bara. De var inte lätta att fånga. Men där nere i söder, de klarar vintern bättre än här. Här fryser man göra öronen då, vildkatterna då. Ja, den här frågan dyker upp väldigt ofta på privata meddelanden till oss på Instagram och Messenger då. Kanske inte så ofta i kommentarerna, jag vet inte. Vad det kostar för oss att bo så här. Många undrar om vi inte ska flytta härifrån och bo bara i en husbil, köpa en större husbil och bo i den. Det kommer inte hända. Nej. Vi gillar det här att ha någonstans att landa. Då har man någonstans att landa om man har sjukhusbesök och grejer. Man kan inte stå utanför ett sjukhus i flera veckor, flera månader om det händer något med en husbil. Då är det bättre att man har en villavagn då. Och har vi en husbil här så är det bra. Så man kan åka med den till sjukhuset då. Och blir hon eller jag kvar över natten så kan den ena sova i bilen då. På parkeringen då. Så sköter vi det i alla fall. Så att vi tänker inte göra så med detta. För det är trots allt en väldigt liten kostnad. För många undrar vad det kostar att bo så här. Och den har vi köpt, den här villavagnen. Ja, vi är helt skuldfria. Vi har köpt den här kontant. Så villavagnen äger vi då. Det är platser vi arrenderar då, om man säger så.
Och om vi flyttar så tar vi med oss villavagnen. Jajamensan, kan vi ta med oss huset. Lägga någonstans. Ja, vad har vi för årsavgift här på campingen? Det året som gick nu, 2025, så hade vi 24,5 årskostnad. Och han höjde 2000 från 24 till 25 då. Nu vet jag inte, vi har inte fått pappren för 26 då. Om man höjer 2000, det vet inte jag. Eller 1000-lapp. Han brukar höja varje år 1000 eller 2000. 24,5 hade vi årsavgift i år. Det betyder 2042 kronor stod på en camping, en månadsavgift. Var kan man få tag i en så billig camping för 2000 i månaden? Jag vet inte. Tar man en ställplats eller någonting i Spanien, det är ju minst en 300 euro i månaden. Minst. Ja. 100 spänn per dygn. Ja. Minst. Eller en camping. Jag vet inte vad det kostar utomlands. Nej, inte jag heller riktigt. Men 2042 i månaden blir kostnaden att dela 24,5 på 12. Men sen har vi inte elen på det då. Allt annat ingår, förutom elen då. Vi har snöröjning på vintern här om vi är här. Vi har sophämtning. Vi har en brevlåda där borta som står och den i våran då, den har vi själva satt upp. Ja. Och vatten ingår också. Alltså vatten då. Vi har egen varmvattensberedare så att det får vi betala på elen då. Elkostnaden är 3 kronor kilowatten här. Han har varit tvungen att höja då. Först hade vi 2 kronor kilowatten flyttade in. Så höjde han till 2,50 och nu är det 3 då. För han har varit tvungen att sätta upp större säkringar antagligen då. Och då kostade skjortan i anslutningsavgift då. Han håller någon 100 ampere säkringar lite här och var. För att när det var högsommarvärmen och indiansommar här så kom någon här och klagade till receptionen. Vi har ingen ström, säkringen gick igen. Och det var huvudsäkring som gick hela tiden då. Så att han har gardat upp dem lite starkare då. Så att de tål med. Så vi har mer kräm i stolparna om man säger så. Ja, vi hamnar på en årskostnad här. Detta året från oktober till oktober. På 38 341 kronor. Det är inte mycket. Det är strax över 3000 i månaden i snitt. Vi har varit mellan 38 och 44. 44 hade vi ett år när det var som kallast där. Det året. 44 000 var det. Och då var inte vi här, tror jag. Ja, då som vi hade... Vi hade den dyraste elräkningen av alla här. Ja. Vi var inte ens här på vintern. Vi åkte i december i och för sig då. Oktober-november fick vi betala för värmen då. Men då hade vi glömt elementerna. Ja, elementerna var lite för högt kanske. Va? Men nu är elementerna avstängda och köper med frånrumsvärmepumper istället. Satte på 8 grader. Men man får göra som man vill. Ja, vi har som på alla dörrar upp där bara. Man kan ju sätta in andra element. Ja, man kan köpa element för jula, sådana oljefyllda och sätta dem i ström bara om man vill. Ett i varje rum eller sånt där man vill. De drar ju mindre i sig. Man kan vinterbona det bättre. Ja. Man kan göra vad man vill här inne. För det är ens egna. Ja, precis. Bara man inte bygger ut. Ja, inte mer än måtten, säger då. Ja, 4 gånger 10 meter får det vara, tror jag. Ja, nu visste jag 4 gånger 11 till och med, tror de är nu. 4 gånger 11 tror de, eller 4,5 gånger 10, jag vet inte riktigt. 44 kvadrat är de största här, tror jag, eller 42 kvadrat är de största villavagnarna här. De kommer ju något år efter vårat då. Våran är ju 38,5 då. Så de är ju, vad blir det, 3,5 kvadratmeter större då. Det kanske märks, 3,5 kvadrat. Ja. Så pass liten yta, det kanske gör det. Tror du att de orkar lyssna på oss mer? Nej. Nej, jag tror inte heller det. Nej, jag vet inte. Nej, men det var allt vi hade att säga i alla fall. Och så återkommer vi med lite meddelanden på... den här gången. Ja. Vi återkommer lite grann på sociala medier, Facebook och Instagram. Följ oss gärna där också. Ja, det kommer ju annat där. Ja, där lägger vi lite mer dagsaktuella händelser då, vad vi gör för dagen just. Det kan komma en och annan reel också, man vet aldrig. Och så glöm inte vår Amazon-shop. Där har vi lite prylar som vi rekommenderar. Kylboxen i bilen bland annat. Den är jävligt bra. Den där mjölkskumman som vi köpte på Amazon. Kanon. Vi såg bilden på Instagram igår. Cappuccino med hästmjölk, havremjölk och espresso. Gud gott. Och så är det kanel på. Och det är bra för hjärtat. Ser du? Ja. Ja. Blodtrycket är det bra för. Ja, det är samma som hjärtat nästan, va? Kanske det. Ja. Men glöm nu inte att prenumerera på en kanal. För det kommer många filmer på vår resa. Är vi iväg i 26 veckor så kommer 26 filmer på resan. Tänk på det. Kan komma mer. Vi sparar lite filmer där sen vi kommer hem. Så vi kommer ligga efter antagligen när vi kommer hem igen. Det är så dumt att sitta och redigera på resan hela tiden och släppa 2 filmer i veckan. Det har inte vi tid med.
Vi måste samla material. Hemma kan vi redigera. Med ett stort köksbord här. Ja. Det kan bli ännu större. Det kan bli dubbelt så stort. Ja, dubbelt så stort kan det bli. Ja. Man kan förlänga den till dubbla storlek. Ja, precis. Dubbelt så stort. Man kan sitta 8 personer vid det här bordet. Eller 10, en i ändarna också. 4 på sidan och så en i ändarna. Så vi har haft den här över hela köket på midsommar då. Ja. När sonen var här. På besök. Den ena sonen. Den ena sonen, ja. Vi får se om vi får badbesök nästa midsommar. För då tänkte jag vara hemma faktiskt. Ja. Vi ska vara hemma. Just det, så här. Nästa sommar så har vi ingenting planerat. Vi ska nog vara mestadels hemma. Ja. Och koppla av. För den här tiden vi har varit hemma nu sedan 29 juli har varit helt underbar. Ja. Vi har känt oss utvilade på ett annat sätt än att vara på rull hela tiden. Alltså vi har sommarresan, där var ju 10 veckor och sen kommer vi vinterresan 26 veckor. Och undrar hur sleten man är efter 26 veckor i husbil. Ja. 2 kvadratmeter golvyta. Nej, men det är annat. Det är roligt också samtidigt. Det är roligt. Ja. Om inte annat så är det varmare söderut än här på vintern. Ja, det är det. Ja. Och jag sa också det, ju senare vi åker, desto senare kan vi komma hem. Vi har alltid kommit hem i början på april och det är fortfarande vinter. Inte vinter, men det är väldigt kallt här nu. Ja. April, jag har inte kommit riktigt här. Nej. Det är riktigt kyligt i det här. Det är typ några plusgrader på morgonen och så det kanske är mellan 5 och 10 på dagarna om det är dåligt väder och det blåser från norr. Det var riktigt kyligt i det. Så vi tänkte att vi ska komma hem lite senare nästa år. Till våren då. Nej, nu slutar vi filmen. Nej, nu slutar vi. Ja, det gör vi. Ha det så gott så länge. Tumme upp, kommentera om ni har frågor och prenumerera gärna. Så gillar vi. Adioso!